Då har vi kommit till föreläsning 7 som handlar om nätverksflöden. Och det, eller på engelska, network flow. Vi ska titta på två algoritmer, varav den ena är man alla behöver kunna. Och den heter Ford-Fulkerson. Den är intuitiv. Själva principen, men sen så kommer man till ett trick som inte är särskilt krångligt heller. Och efter det ska vi titta på en hel del teori om den här algoritmen. När vi kommer fram till en viktig sats. Jag ska inte säga nu vad det är, utan det får ni se. Efter det så ska vi titta på en annan algoritm som heter Goldbergs Tarjans algoritm, eller Preflow Push. Och den är mer avancerad, och även teorin över dess tidskomplexitet. Och det är på nivå 5, så det, om man inte hinner med den så kan man, ja, om man inte är intresserad av en femma i betyg heller, så kan man kanske sätta den inom parentes. Däremot så den sista videon i dagens föreläsning handlar om en applikation. Hur man kan fördela arbetsuppgifter till anställda genom att använda de algoritmerna som vi har sett idag. Och den här applikationen, det är ett exempel i boken 243, som är väldigt viktigt att kunna.